Torhene lite mer, trycken är bättre. Bättre, bättre, bestäm sig bättre. Så ja. Bara dribb på. Inga kontraattacker, missar backa, missar backa. Bravo, träffa. Skruva in bättre det gasse, okej? Bravo! Och nu jobbar vi om, okej? Okay? Igen! Bravo! Hitta bra läge och bara fortsätt rakt fram. En parod räcker. Bravo, red. Bravo, det var jättesnyggt. Bravo.